Vi går över på interpellation nummer 3. Är www.regionostergotland.se tillgänglig? Ni har fått ut interpellationen. Kan vi tillåta att den ställs? Det gör vi. Och då går ordet till Per Jameson, Moderaterna, för anförande. Varsågod, Per. Ja, är Region Östergötland tillgängligt? Åtminstone på webben. Och vi har då ett nytt... Ja, jag måste till att börja med faktiskt tacka för en väldigt välskrivet svar. Det här svaret som jag har fått, det är professionellt, får man nog säga. Man kommer då fram till att det nya webbtillgänglighetsdirektivet, det börjar gälla i olika typer, i olika steg. Så försöker jag logga in på den här. Det går dåligt. Det börjar gälla i olika steg, och det är alldeles riktigt. Man kan också konstatera att... Ja, gärna. Slå på den. Försök bara komma in igen. Och hur loggar man in då? Eländet. Jaha. Nej, det är lite otillgängligt här. Det är så här. Jag bara klicka på... Alltså, jag som är van vid min Mac försökte ju peta med fingret. Det kan du fortsätta med. Det är ungefär som när man försöker på ett vanligt papper så här. Förminska eller förstora för man inte kan läsa. Och vet ni vad? Det är precis det som det här handlar om. Det handlar exakt om det. Det handlar om att alla människor ska kunna använda de verktyg vi har på ett vettigt sätt. När vi byggde den hemsida som vi har idag så hade jag förmånen att sitta i regionstyrelsen då också. Och ställde självklart en massa frågor i vanlig ordning. Och bland annat så frågade jag då, kommer den här sidan uppfylla de krav som V3C, som då är den kontrollorganisation som finns, ställer. Jag skippar det här. Jag frågade alldeles nyss om den här var igång, men innan då, så att jag var förberedd, men det stämmer tydligen inte. Jag ber om lite mer tid här, för att det här hade jag frågat innan att det skulle funka, och det gör det inte. Nej, men stund samma. Jag kommer av mig lite där. Men då frågade jag, kommer den här uppfylla de krav som V3C ställer? Vi fick ju självklart svaret då att den upphandling som görs, den har ställt kraven och så vidare. Bla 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 bla. Sen, så eftersom att jag nu är som är, så kollade jag ju självklart den med de valideringsverktyg som finns fria på nätet så fort den kom. Och till att börja med upptäckte jag ju då att det gick inte zooma i den när man hade padda. Det fixade man då efter att jag klagade. Men det är en massa sådana här små saker. Den håller fortfarande idag inte V3C, den sida vi har. Den går inte något vidare att surfa med om man inte ser. Därför att då byggs sidan upp med olika rutor, och de rutorna, de ska ha olika text i sig vad de är, och då kan den synskadades läsprogram förstå hur man hoppar i de här och så vidare. Den klarar inte de kraven fullt ut idag. Och nu ska vi upphandla en ny, och den ska självklart uppfylla de nya kraven. Och så långt är allting bra. Men problemet i allt det här, det är att vi måste ta in det här i vår grundläggande verksamhet. Att tillgängliggöra varje verktyg som vi ger medborgarna. Det handlar inte bara om de med de största funktionsnedsättningarna, utan det här handlar om att göra, att använda de verktyg som är till för att de som har det svårast att nyttja något, att använda de verktygen för att göra det tillgängligt för oss alla. Det är det handlar om. Det som kallas universell design. Och det handlar om att öka flödena. Jag har till exempel jobbat med Stadium Arena, och där har vi lagt mycket jobb på att det ska vara mycket kontrastverkan och så vidare. Det finns två skäl med det. Det ena är självklart att den som har svårt att se ska hitta. Det andra skälet är att det ska vara lätt att snabbt hitta till kiosken, så vi säljer så mycket som möjligt under pausen. Flöden är viktigt. Jag skojar inte. Det är genomtänkt. Alltså, flöden är viktigt, och det är det också hos oss. Och det här måste vi bli bättre på att tänka igenom. I det här fallet så bör vi också säkerställa, inte bara att
kvaliteten på den upphandling vi gör faktiskt uppfylls, det vill säga att man klarar kraven, utan också att de som använder sidan och sen skriver in de olika sökord och vidare som finns i de så kallade metataggarna, att det verkligen görs. Idag görs det inte på våran sida, och att det skulle automatiskt förändras när vi får en ny plattform, det hoppas jag på. Det här är viktiga frågor, och det handlar om bemötande, det handlar om grundläggande struktur och grundläggande tankar om hur gör vi våra tjänster så lätta som möjligt för så många som möjligt och på det viset så effektiva som möjligt. Tack! Då går ordet till Agneta Niklasson, Miljöpartiet, för anförande. Varsågod Agneta. Ja, tack för ordet och återigen tack för en väldigt bra interpellation, Per. För precis som du skriver så jobbar vi ju i regionen väldigt mycket med det här digitalt först, säger vi. Då måste vi ju vara säkra på att alla har tillgång till de tjänster som finns. Så jag tänker så att genom dina frågor så har du höjt kunskapsnivån hos mig, men också hos alla andra tror jag här i fullmäktige genom att du ställer de här frågorna. Så att vi vet också vilka skyldigheter som regionen faktiskt har. Och jag är glad att du tyckte att svaret var bra. Jag tänker inte läsa upp det, det är ett långt svar. Och svaret har ju, som du förstår, fått hjälp med från kommunikationsenheten. Och det tycker jag är ett väldigt gott betyg till dem. Att de direkt säger att de är väl medvetna om de här. Det finns planer och strategier för hur man ska kunna jobba med det. Och det är väl precis så vi önskar att det ska vara. Att vi ska kunna ha tillit till att våra tjänstemän är uppdaterade, att de vet vad det är som behöver göras. Och sen tänkte jag på din sista fråga där om design för alla där och universell utformning, eller universell design kallar du det. För att du skrev om den här tips om en artikel, så gick in och läste den, och jag förstår ju precis vad det här som du också beskrev betyder, att vi redan ifrån början ska tänka in, liksom tänka väldigt brett. Så att vi inte behöver göra anpassningar i efterhand. Så än en gång, tack för en bra interpellation. Tack Agneta. Då var det replikskiftet avslutat. Kan vi därmed notera att interpellationen är ställd och besvarad? Så gjort.